Varmt välkomna tillbaka till webb-tvn här i Handelsdagarna. Jag sitter med ett för många väldigt välbekant ansikte, ingen mindre än Christian Lok. Varmt välkommen hit. Hej, tack så mycket. Tack. Var har de varit, tittarna som är välkomna tillbaka? Det vet jag inte. De har nog varit på mässan, tror jag. Ja, okay. Och sökt lite jobb. Ja, ja. Nu är ni varmt välkomna tillbaka. Ja. Hit upp på gräddhyllan. Ja. Exakt. Välkommen tillbaka, får jag ju faktiskt säga. Jag har ju, du gick ju här en gång i tiden. Jag har ju gått här, tror det eller ej. Jag gick ut 1991, så att det var ju ett tag sedan. Men det mesta är sig likt. Det är bara att ni har satt ett tak över innergården. Mm. Annars känner jag igen mig. Aulan är kvar och alla de här 5239 eller vad de heter, de olika rummen och så här. Kommer du ihåg några liksom salsnamn eller skulle du kunna orientera dig? Det heter inte Ragnar och Torsten och sådär. Precis, det är de vi har här. Efter de som har pytsat in pengar. Precis, ja. Precis. Och därför är det ju lite extra kul att ha dig här. För att du är någon som har gått på den här skolan men som inte har valt den, ja, så att säga, traditionella vägen. Just efter det. Studierna. Visste du redan innan du började här att det inte var sånt du ville hålla på med? Alltså, jag var så liten i huvudet när jag började här. Jag kommer ihåg, jag kände mig som en liten pojke som kom i kortbyxor upp för den där stora trappen och så tittade på den stora porten och bara tänkte så här, någon dag ska jag tycka att det här är roligt. Jag hade hamnat där för jag hade vuxit upp i en familj, en släkt där det var viktigt att ha höga betyg och skaffa sig en ordentlig utbildning och så här. Mm. Så att jag hade toppbetyg från gymnasiet och kunde välja egentligen vilken utbildning jag ville. Mm. Och då tyckte hela min släkt att jag skulle bli antingen ingenjör eller läkare. Det var deras grej. Mm. Men det här med handelshögskolan var okej också. Så det gick inte på min lust utan mera plikt, kan man säga. Ja. Men det som var roligt här var ju dels att träffa alla framåt människor. Det är ju en speciell typ som går här. Just, driftiga, just. Fixiga människor. Allt går att lösa. Men jag ringer, det är inga problem. Ja, ja. Det är inspirerande. Och sen hade vi studentradion nere i källaren som var en slags college radio. Mm. På den tiden då det inte fanns poddar och sånt. Nej. Vi sände radio på lördagarna. Mm. Och där hängde jag och tyckte att det var det bästa med att gå här. Det. Och det där ledde ju efter några år då in på att jag hamnade på radion, Sveriges Radio istället och gjorde busringningar på Hassan. Mm. Och då blev det som ett vägskäl för mig. Sen dess har inte jag gått tillbaka till ekonomin. Nej. Liksom. Men jag har mitt diplom och allt det. Ja. Och det för mig in lite grann på... man blir ju rätt nyfiken på, har du haft någon stor nytta av dina kunskaper härifrån? Oh ja. På många sätt. Man kan säga att en högskoleutbildning överhuvudtaget är en bra... Mm. skola, för man lär sig massa, så man lär sig jobba i grupp, man lär sig läsa tjocka böcker. Visst. Man lär sig att ha disciplin över att liksom sitta en vecka och tenta plugga. Ja. Man lär känna massa intressanta människor som man kanske sen startar företag med eller visst. Blir ihop med eller alltså, massa. Men just på handel så lärde jag mig, jag läste marknadsföring och där pratar man ju mycket om liksom att hur ser en marknad ut? Vad är min position på marknaden? Mm. Vad är vi för produkt? Vad är jag för varumärke? Och allt det går ju att applicera på ett tv-program. Eller för mig absolut, som tv. Okej, branschen är tv-branschen. Mm. På spåret är produkten. Mm. Jag och Fredrik Lindström är varumärkena. Hur vårdar vi det här? Hur bygger vi? Vilka är våra konkurrenter? Var är vi om 5 år? Allt det här tänket som är för er är helt självklart. Det är inte självklart för folk som kommer från andra hållet, från flumsidan så att jag bara har tokiga idéer eller sådär. Så det har gift sig ganska bra med att ha det här lite analytiska förhållningssättet till fredagsunderhållning. Lite ordning i kaoset. Ja, lite så. Ja. Och lite så här, vad är typiskt på spåret? Vad är absolut inte på spåret? Var vill vi se Christian Lok i för sammanhang? Vad vill vi inte se honom? Och så här. Mm. Det är ganska... Ja, det har kommit väldigt naturligt för mig efter att ha läst marknadsföring här. Ja. Och hur pass vanligt är det egentligen i din bransch att ha delvis en utbildning härifrån överhuvudtaget, att ha den typen av universitets... Ja, men det finns det ju lite folk. Alltså. Dels så har du ju hela journalistutbildade gänget som har gått. Såklart. Ja. Men sen har man lite så här, Lunda studenter som sadlar om och blir humorförfattare och radio. Så här, Kalle Lind och Jesper Römdahl och lite sådana figurer. Liksom. Mm.
Och jag har nog inte stött på någon som har gått Handelshögskolan så tydligt i min tv-värld i alla fall. Nej. Det har jag inte gjort. Nej. Men då har du din unika position där helt enkelt. Det vet jag inte. Just Handelshögskolan är ju väldigt speciellt. Det är ju inte så många som går här. Nej. Vad är det, några hundra om året som släpps in, eller? Ja, vad blir det? 500 kanske? Är det så många? Är det ungefär. Men har vi ett nytt program här också. Ja, ja okej. Okay. Ja. Nu för tiden så, de flesta känner dig får man ändå säga som programledare för På spåret. Hur var det egentligen att ta över en så pass folkkär roll i svensk underhållning? Ja, vi kan ju säga till tittarna då som kanske inte har varit med från På spåret har funnits i 30 år. Mm. Och jag och Fredrik Lindström tog över för 10 år sedan. Så det hade funnits i 20 år. Mina föräldrar var unga när På spåret började. Återigen, där kan man ju, jag vet att vi gick in ganska analytiskt i det där också. Okej, okay, vad är uppdraget? Hur ska vi förvalta det här? Ja. Vi fick ju uppdrag att dra in yngre tittare, för det var mest pensionärer som tittade. Mm. Helst gärna kvinnor. Mm. Småbarnsmorsor ute i landet ville de ha in. Och de satt och tittade på Let's Dance som sändes samtidigt. Just det. De skulle vi locka över. Mm. Och första året så hade vi ungefär lika många tittare, 1,8 miljoner var eller någonting. Och då gick vi in med en typisk här marknadsföringsplan, ett tänk. Så här. Vi satt upp en bild på en småbarnsmorsa ute i landet. Mm. Och så varje gång vi skrev någon fråga eller så tänkte vi, är hon intresserad av den här frågan? Kan hon svara? Tycker hon att det här lever liksom? Flyger det här? Ja. Ja, om det gör det, då passerar det liksom. Ja. Och året därpå så hade vi 2,5 miljoner tittare och på Let's Dance hade 1,2. Så du då flyttar de Let's Dance. Ja. Så det var verkligen ett klassiskt exempel på hur man kunde använda en positionering och liksom. Mm. Mm. Och skillnader då mellan att ta över befintliga roller? Du sa att du har gjort det många gånger. Ja, jag har ju faktiskt det. Men hur skiljer det sig från att till exempel kicka igång någonting mer spontant som typ Hassan? Ja, jag har ju gjort Melodifestivalen också befintligt skick. Liksom så här, gör din take på det här. Mm. På spåret, jag har också gjort ett program som heter Fråga Lund som är också från 60-talet. Hur gör vi det här nu modernt? Så jag har verkligen gjort. Ja, även min talkshow skulle jag säga. Det här är ett talkshowformat. Hur gör jag den? Liksom. Mm. Mm. Ja, jag har nog knappt varit med och startat någonting från scratch. Alltså med en egen idé. Hassan, busringningarna var väl lite det. Det fanns ju inte riktigt. Någon hade busringt tidigare och så. Men prankat liksom. Det, ja, det är stor skillnad. Ja, det får man säga. Ja. Senkväll med Luke och Daniel Hallberg. Ja. Hur började det samarbetet? Det började med att mitt produktionsbolag eller min management tyckte att jag skulle göra någonting på scen och intervjua folk och så här. Och då föddes idén om att liksom göra en talkshow på scen. Mm. Och jag kände mig lite motståndare till det, för att det kändes som att vem vill se en gubbe intervjua på scen nu 20 år senare. Det blev bara nostalgi, för jag gjorde det här i TV4 då för 15 år. Men om jag kunde hitta något twist på det, och då sprang jag på Daniel Hallberg. Jag såg honom på Instagram faktiskt och ringde honom och tog en förutsättningslös fika. Liksom. Mm. Och vi klickade som fan direkt och kände att här finns. Han var älskade talkshows också. Ja. Så att sen dess har vi varit typ som nykära och liksom bara gjort det här. Ja, och han skulle kunna vara min son egentligen. han är i och för sig äldre än man ser ut. Han är 30 tror jag. Okay. Men så började det. Mm. Det här såg SVT på teatern och nu ska vi göra det i TV i höst då. Mm. Jag kan förstå ändå hur ni komplementerar varandra bra. Hur då? Tänker du på håret? Han har stort krulligt burr. Ja, till exempel. Ja. Han tillhör ju ändå, skulle jag säga, en lite ny skola av underhållare. Exakt. Och du svarar lite grann på den här frågan innan, men gör det arbetet svårare ibland, eller är det bara liksom roligare att det blir en sorts idésyntes där när ni har varsin approach till liksom underhållning? För mig är ju det som blir roligt i det här, att jobba med någon som tänker på ett helt annat sätt. Mm. Jag får en kick av det, och spännande, och han har olika plattformar han jobbar på, och han jobbar mycket snabbare än vad jag gör, och han har liksom 100 idéer. Vi gjorde en föreställning här i Stockholm på Skala teatern och sen åkte vi på turné. Varje gång han kom, då hade han nya. Kan vi inte göra så här ikväll? Och jag bara, men vänta nu, vi måste ju hålla oss till manus. Ja. Så här. Det är ett helt nytt sätt att jobba på. Liksom.
Så för mig har det varit jättelyx. Och jag kan gissa att det är lite ömsesidig lyx för honom, för han kommer ju in i det här rummet. Han själv skulle förmodligen inte få en talkshow nu redan på SVT. Nej. Kanske om några år. Men så att 1+1 blev 3. Sen tänker jag, det här är ju ändå en arbetsmarknadsmässa. Om man liksom vill ta sig in i den branschen. Ja. Hur gör man det? Det är en bra fråga. Vem ringer man? Ja, jag vet faktiskt inte hur det är nu för tiden. Nej. Men då, alltså jag har ju gått på de här mässorna också och försökt hitta kanske jobb som touchade lite ändå på något sätt media och underhållning i de här svårt att hitta på Swedbank och, eller vad man Men Kinnevik eller MTG hade ju, var ju här ibland, jag vet inte om de är här i år. Det var, kunde ju vara så att jag sökte till någon sån här controllertjänst på, men det är ju skulle jag säga att det var fel väg att gå, för det är ju ett helt eget gäng som är de här business-sidan av media. Visst. Och den kreativa sidan är ju från ett annat håll. Och ja, de råden jag brukade ge då, jag vet inte om de gäller fortfarande, men att lära känna folk som jobbar, praoa gratis, bära kaffe och sladdar och liksom bara trycka sig in och visa. Var på rätt ställen. Ja, kolla på mig. Eller bara, så var, vi hade flera sådana som jobbade på Senkväll med Loke när vi gjorde talkshowen, som började med, bokstavligt talat, att bära kaffe och hämta någon sladd och så. Och sen när man lärde känna dem och känna, fan vad pålitliga de är, och de levererar inte bara en sladd utan de kommer tre, vilken vill du ha? Och du vet, just det, fan det är väl bra, han får vara med nästa år igen. Och sen till slut blev han inslagsproducent. Liksom. Okay, och på den vägen, och nu är han, som jag tänker på, Jens Sjögren, han är ju så här, jag tror han blev Guldbaggen nominerad för någon film. Och du vet, så här. Bara man hamnar liksom in i de här sammanhangen. Så. Men det kanske är andra metoder nu för tiden. Ja, jag tänkte det, att tror det är många som kan få genomslag på det sättet? Du sa att du hade sett Hallberg på... Vad sa du? Du hade sett Hallberg på Instagram och tyckte att han var kul. Liksom. Exakt. Är det många, vad du vet, som blir upptäckta den vägen? Liksom? Ja, säkert. Idag kan ju vem som helst starta en tv-kanal. Vi, här är ju en tv-kanal. Ja, det är precis. Ju toppen. Och ni har bommar och grejer som ni kan köra och allting. Problemet blir ju då att det är ett enormt utbud av tiotusentals sådana här tv-sändningar idag i Sverige, med små liksom. Och då blir det ju kanske bara några hundra som kan se varje, och så blir det liksom inte, man kanske inte når ut på samma sätt. Nej. Men om man upptäcks av någon och får liksom fart, fan han var ju bra som intervjuade där på handelsdagarna, honom vill vi ha till morgonsoffan. Då kan det ju funka som en bra... Bättre det än att skicka in en A4 där du skrivit ditt CV. Liksom. Ja, man får vänta in guldbiljetten helt enkelt. Sen slutligen tänkte jag ställa några frågor så här. Hur... Jag själv är extremt ny till det här med att vara på scen och framför kameror, intervjuer. Jag har ju en hel dag kvar imorgon när jag ska intervjua folk. Har du några tips delvis på hur man blir bra på att prata inför publik, men också hur man liksom... hur man får ett bra samtal med någon liksom. Ja, det är två olika saker skulle jag säga. Ja, nu har absolut, vi egentligen ingen publik här. De sitter ju hemma. Det är ju en egen talang liksom, där stand-up konferensier-grejen att prata ut. Visst. Men att intervjua skulle jag säga, det ligger ju mig varmt om hjärtat, och det ska jag göra nu igen, och jag kan känna att jag är ganska bra på det. Jag tycker det är väldigt roligt. Där brukar det vara massa klischéer som stämmer. Att fråga bara sånt som du verkligen vill veta. Du måste vara nyfiken på riktigt. Det känns som du har varit det nu. När du har verkligen tänkt igenom att du vill veta svaren på de här frågorna. Då känner tittaren det också, att du är nyfiken. Ja. Och gärna följdfrågor också. Hur menar du då? Liksom, så här. För då märker man också att du är intresserad och lyssnar. Istället för att bara sitta och läsa frågorna rakt av. Och jag kanske säger, ja, och förresten, jag är homosexuell. Okej, vad är din favoritfärg? Du vet. Ja. Så att man verkligen är med och lyssnar och bryr sig om samtalet. Du känns ju jättelugn. Det känns som det här är ditt 10:e år. Ja, vad kul. Ja. Men själva arbetsprocessen då? Om man backar lite grann när man skriver frågor och man ska hitta gäster, inte minst. Ja. Hur jobbar du med det? Alltså gästletandet är ju som en egen maskin på något sätt. Nu när vi ska göra talkshow, då har vi en heltidsanställd person som bara har hand om gästfixandet. Ja. Och det är så mycket parametrar, vad ligger
vem är i Sverige, vad har den för intresse att sälja någon film eller något sånt där, eller skiva eller... Men däremot, när jag brukar göra research eller skriva frågor, så brukar jag läsa på ganska mycket. Kanske titta på en hel del klipp och lyssna på sommarprat eller poddar och sådär. Och sen bara lägger man det åt sidan och sen tänker man, vad vill jag veta av allt det här? Var det något jag gick igång på här? Ja, men det var ju det här när han berättade om de här somrarna på Åland. Jag fattar inte riktigt, du vet, sådär. Då blir det jävligt nischat, men du är jättenyfiken på just den grejen. Just det. Gå lite beyond Wikipedia liksom. Ja, kanske det. Ja. Eller någon egen fundering. Du har ju säkert funderingar i ditt liv nu, typ hur fixar man en lägenhet eller hur träffar man en partner eller vad det är. De frågorna brinner du ju extra mycket för, och kan du hooka in den i gästen så kommer du ju bry dig om svaret verkligen. Det. Och det kommer synas i dina ögon att du lyssnar liksom. Ja, små tips. Ja, det tar jag tacksamt emot. Ja. Och med de orden vill jag tacka dig så himla mycket för att du kom hit. Det var en ära. Verkligen. Lycka tack. Till här på handelsdagarna. Tack så jättemycket. Och då vill jag tacka er där också. Och vi är tillbaka om en liten stund. Tack.